generellt sett som liksom presidentkandidat och så vidare, vad anser du om Trump? Är han seriös eller skulle han kunna styra ett land? Han är ju väldigt rolig. Kan du tolka lite? Alltså? Ja. Han är, beskriv Donald Trump. Han är ju en skojare. Ja. Han är en optimist. Ja, en optimist. Ja. Han har ingen som helst förmåga att förstå att omgivningen tycker att han är lite dum i huvudet. Okej. Okay. En clown ska jag väl säga. Han är en clown? Han är en clown. Ja, okay. Ja. Om du skulle beskriva Hillary Clinton då? Hillary Clinton, det är en stålady. Hon är fast, hon har fart framåt, hon är engagerad. Hon är inte att leka med, kan jag säga. Hon är inte att leka med? Nej, hon är en fighter. Okay. Hon kan nog bli ett farligt hot, tror jag, mot... Jag tror hon kommer att liksom, faktiskt besegra.